Läge för Emanuelsson, dribblar. Oj, snyggt! Emanuelsson till Fagemo och det är 1-0 på tavlan till Frölunda. Bra gjort Jesper Emanuelsson som trocklar sig igenom Malmö försvaret och till slut lägger en perfekt pass till Fagemo som är uppe till mål. Men står också rätt, klubbar nysen och trycker in 1-0 till Frölunda. När Gabrielsson för Malmö var i stort sett ren med Arvid Söderblom. Där är det igen. Fagemo. Frölunda pucken anfallszon. Berger har ett bra skott, det vet vi. Skjuter, bra räddning i Bark. Retur, Frölunda. Det är i läge och det är 2-1. Och det är återigen målskjuven Samuel Fagemo som står rätt och skjuter med precision in 2-1 för Frölunda. Framspelad av Linus Nesén. Också berömd där till nummer 41, Josef Berger, som först gör ett grymt hemjobb och sen följer med upp anfallsspelet i offensivt hot. Och det borde bli en dubbelassist. Berger, Nesén, målskytt Samuel Fagemo. Jättehårt jobb här av hela linan. Nilsson bland annat. Karlsson inne. Kronvall. Kronholm givetvis. Gabrielsson. Men nu är det nog så att Frölunda avgör det här. Emanuelsson hårt haka där. Och det är Samuel Fagemo som gör sitt tredje mål. Hattrick för Fagemo. Hatten av. Och avgör 17.48 inne i tredje perioden.